Hej och välkommen till del 5 av Lär dig kurdiska. Hittills har vi gått igenom 12 kurdiska bokstäver i små kurdiska bokstäver i gemen form. Nu har vi lärt oss drygt en tredjedel av de 34 bokstäverna. Och vi fortsätter att bygga på och lära oss resten som bara blir enklare och smidigare. Varför det? Eftersom dels för att en del bokstäver liknar varandra eller påminner om varandra, och dels för att nu har vi lärt oss tekniken eller sättet vi förstår hur man skapat de här bokstäverna, hur man ritat dem. Som ni ser så är det bara streck, och de flesta är vågrätt streck med prickar eller utan prickar, och prickarna från 1 till 3 antingen på eller under. Svårare än så är det inte, men eftersom de är många så kanske man blandar i början. Men tänk dig streck. Så, nu ska vi skriva lite och lite repetition av de här 12 bokstäverna. Första bokstaven A, och jag skriver det som lodrätt, så, streck. B, bara vågrätt, en prick under. D, olikhetstecknet som ser ut så här. E, skriver jag så. Ljudet är som är i ordet måste, som det här är. Ljudet för den här bokstaven. Som i ordet måste. Så. Eller påminner kanske lite om bokstaven Ä. Kanske. Väldigt kort och obetonad. F, hur skriver man? Det är så här. Och sen streck. Och sen prick. Inte ordet, bokstaven. I är lite speciell. Istället för 2 bokstäver skriver vi en bokstav I. Och ibland det här I är som uttalas, eller ljudet är som J. J på svenska, och ibland som I på svenska. Så ibland blir det konsonant och ibland blir det vokal. Eftersom I på kurdiska är inte vokal som på svenska. Eftersom vi skriver som Y, men ljudet är som J eller som I. Så. M skriver man så. Och sen streck. N skriver vi så. Streck. Punkt. En bara. R finns 2 stycken. R som snedstreck och som snedstreck med, om det är betonad. Så det här är R och det andra är 2 R. Som i ordet rast. Det blir lite betoning på ordet R. S skriver man bara så. T skriver man
Så 2 prickar på. Och Z precis som R, men en prick på ovanför. Nu bokstaven K på kurdiska kan se ut som spegelbild av latinska bokstaven Z. Så det här är K. K. I ordet kar. Kar betyder yrke. Kar. Daika betyder morsan. Daika. Kes. Person. Kes. Kat. Tid. Nu skriver jag dem för hand. K. Daika till exempel. Då skriver jag D. A. K. Så. Daika. Sorry. Jag har glömt I. Dai. I. K. Och sen Daika. Om jag skulle skriva det med latinska bokstäver eller svenska bokstäver menar jag. Daika. Och ni ser det här I här blev Y. Men stavas, eller ljudet är som Y på engelska. Yesterday. Daika. Daika. Vi skriver inte 2 vokaler så här bredvid varandra. Daika. Ordet katt. K. A. T. Katt. Och katt är tid. Katt. Inte katt utan katt. Katt. Daika. Katt. Ordet kes. K. Ä. S. Kes. Men eftersom det här S är på slutet, då skrivs det som versal och det blir så här. Men det är inga problem nu, bara vi lär oss ordet K, inte S nu. Eftersom hittills har vi bara lärt oss små bokstäver, inte stora bokstäver. Men det här är S på slutet, blir inte på det här sättet. Men det gör inget. Kes betyder, jag skriver först så. Kes. Och betyder person. Person. Kes. Vad var det andra ordet? Kär. Kär. K. A. R. Kär. Yrka. Eller jobb. Kär. Daika, kat, kes, kär. Och med tangentbord blir
kar, daika, kas, katt. Och det här blir så här, så att eftersom det blir så. Det här är S. En annan bokstav, G. Precis som K. Bokstaven skiljer sig inte mycket från kurdiska bokstaven K. Man ritar ett streck bara ovanpå det strecket, ordet, bokstaven K. Så här. Det här är G. Germa betyder värme. De är samma sak. Germa, värme. Tror jag. Mang, måne. Mang, måne. Mang. Det här NG kanske inte syns jättetydligt som svensk N och G. Mang. Och sen ordet gis eller gis, båda är rätt. Valnötter. Gis eller gis. J som engelskan. Joker. Så det här G kan uttalas G eller J. Nu ska vi skriva lite. G. Så G, precis som K. Här är K och G är bara så. Så det här är G. Om jag skriver ordet giz. G. I. Z. Giz. Eller uttalas giz. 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 Ordet germa. G. Ä. R. M. A. Germa. Germa. Värme. Gis, valnötter. Mang. Me. A. N. G. Mang. Gis, germa, mang. Bokstaven L på kurdiska kan se ut som spegelbilden av den latinska storbokstaven L. Därför är det lätt att komma ihåg den. Och ni ser här. L, både L, jätteenkelt. Och det är lätt att komma ihåg. Så ord som börjar eller som har L i. Balif, kudde. Så det här är balif. Så. Kudde. Balif. Balif. Lerzin, skakning. Lerzin. När man har feber kanske, så ibland kanske betyder darra eller skakning, att man darrar. Så lerzin här och balif och lerzin.
Sen har vi ordet fil. Fil, elefant. Här är fil. Fil. Och vi skriver precis som fil som man dricker. Som yoghurt. Eller filen. Datorfiler eller så. Ljudfiler. Annat ord. Mull. Bara 2 bokstäver. Betyder hals. Mull. Mull. Hals. Så. Vi skriver dem. Först skriver vi L. L. Så. Precis som det här. Men tvärtom. L. Baliv. Då skriver jag B. A. L. I. F. Balif. Balif. Kudde. Mel. Me. L. Mel. Utan några vokaler. Men det finns kanske liten vokal mellan M och L som inte kanske syns när vi skriver, men den finns. Man säger mel. Man stannar lite efter M. Mel. Mel. Balif och mel. Fil. Då skriver jag F. I. Kanske inte så. I. Och L. Fil. Fil. Elefant. Vad var det mer? Lerzin. Darra eller skakning. Lerzin är faktiskt substantiv, så jag kan inte säga darra, men vad är substantiv för darra? Jag vet inte. Skakning kanske. Lerzin. L. Ä. R. Z. I. N. Lerzin. Lerzin. Skakning. Nu är vi klara med L också. Kom ihåg L med det här mull. Eller balif. Balif. Bokstaven P. Det är streck, vågrätt streck, 3 prickar under. Och de här 3 prickarna, har du inte tid så skriv det som så här istället för prickarna. Bokstaven P ser ut som B, men istället för en prick har man 3 prickar under strecket. Första ordet är typ. Typ har många betydelser, men ett av dem är musikband eller till exempel lag. Fotbollslag eller handbollslag eller lag. När det gäller spelare. När de har lag eller team. Så det är typ.
påminner om team. Så antingen lag, fotbollslag, men typ bara lag liksom. Eller musikband. Per. Typ så på slutet. Per betyder förra året. Per. Och para, pengar. Para, pengar. Per. Förra året. Pais, höst. Pais. 2 y efter varandra. Men en är konsonant och en är vokal. Så vi skriver så här. Nu ska vi skriva dem. Typ, per, para, pais. Typ, t, i, p. 1, 2, 3. Men behövs inte. Jag gör så här. Typ. Typ. Per. Inte par som svenskan utan per. Det här är väldigt mjuk. Per, p. Ska vi se, p. A. R. Per. Pära. P. A. R. Ä. Pära. Pära. Pais. P. A. I. Och I. Z. Men när vi skriver med latinska då blir det bättre. Pais. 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 Typ per, para, pais. Bokstaven O. Bokstaven O på svenska U, men ljudet är en oftare förekommande vokal i kurdiska ord är U. Denna vokal ser ut som en liten cirkel och en snedstreck eller ett snedstreck. Denna vokal uttalas som vokalen O i ordet till exempel bord. Så ljudet är som O i ordet bord. Inte i bordet ord utan i ordet bord. Ibland skriver man 2 O. Och när man skriver 2 O betyder att man uttalar eller ljudet blir som O i ordet mor eller bor. Så. Man brukar ju inte skriva 2 U efter varandra när man skriver kurdiska med latinska. Behövs inte. Det går inte. Så första ordet med O. Först ska vi skriva O kanske. Första ordet blir du. Du är du. Så det och O. O är så här först som cirkel och sen snedstreck. Cirkel, snedstreck. Du, så här, betyder 2. Du på kurdiska betyder 2. Du. Vi säger inte du utan du. Du.
Sen dur, d. O, r betyder dur, så. Dur. Långt borta. Dur. Dur. Jag vet inte hur vi ska veta om det är en eller två eller o när vi skriver med latinska bokstäver. Jag har inte kommit på lösningen. Du, dur. Vad hade vi mer? Sud betyder nytta. Sud. Nej, det var inte. Sud. S. O. D. Sud. Nytta. Jag vet inte varför jag bara har 2 o. Varför har jag inte ord med bara en o? Jag måste hitta på någonting just nu. Skriva något ord med o. Kanske vad ska jag ha? Jag tror att det här o, som är 2 stycken faktiskt, är det här. Och det andra o som är bara en, då skriver vi aldrig som u, utan vi skriver som w. Och uttalas också som w på engelska, inte på svenska, inte som v, utan som o. Som i ordet word, o, till exempel. Så en o kan jag kanske komma på någonting som är bara en. Till exempel ordet wana. Wane. Så o. A. Ne. Ä. Wana betyder lektion. Wane. Så när det är en stycken det blir w. När det är 2 stycken blir u. Men ljudet är inte som det här ljudet för u svenska, utan för det här. Wana. Är det repetition nu? Jag tror det. Det är repetition av de 5 sista kanske, senaste. K, G, L, P, O. K, G, L, P, O. Nu har vi lärt oss hälften av det kurdiska alfabetet och vi fortsätter att bygga på. Så ordet supas, viktigt ord. Supas, s, o, p, a, s. Supas betyder supas. Tack betyder tack. Supas. Supas betyder tack. Nu har jag inte skrivit 2 o och ändå skrivit det där. U. Så jag vet inte. Här o är vokal. Och här o var inte vokal.
Så det är lite svårt faktiskt. En bokstav för 2 andra bokstäver. Det är inte lätt. Jag bara säger som det är nu. Varför är det så vet jag inte. Sakar. Spas betyder tack. Sakar betyder enkel. Sakar. Så. S. A. K. A. R. Sakar. Sakar. Enkel. Sen har vi Serkirda. Ledare. Serkirda. Och ser, det var huvud. Som om det är huvudman eller någonting. Serkirda. S. Ä. R. K. R. D. Ä. Serkirda. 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 Huvudman eller ledare. Jag tror att det räcker med 5 bokstäver. Nya. Så att jag stannar här och säger att hoppas att du fortsätter med mig och vill lära även de resten. Nu har vi lärt oss hälften och sen kommer andra halvan i kommande videor. Ha det så bra och vi ses eller hörs.